Hej, nu ska jag göra en video med min kompis Julia här. Säg hej. Hej. Och jag tänkte sminka henne. Och vi tror att det kommer bli en riktig höjdare. Ja, men då kör vi. Vi har så här lite smink från henne och lite smink från mig, så vi blandar lite olika, så ni vet. Så då börjar vi med hennes foundation från Cubis, Natural Matte Foundation. Nummer 2, Candle. Så den här tar vi på. Nu tar vi mitt Elf Clarifying Pressed Powder från Elf då, det sa jag, i färgen Apricot Beige med min puderborste från H&M. Sen så tar vi det här ljusrosa rouget som kommer från Mark Wins International. Nej, men alltså, det är från Julias sminklåda, eller sminkbox, sminklåda, någonting. Och då följde det med ett sånt här rouge, eller flera sådana, men det här är ett av dem. Och jag visste inte vart. Ja, vi vet inte vart det kommer ifrån, men i alla fall, det här rouget. Och det rouget så tar vi min Elf Professional Blush Brush. Sen så tar jag mitt Elf Healthy Glow Bronzing Powder i färgen Warm Tan. Med en liten borste från H&M. Ska vi ta ögonskuggan. Och då börjar jag med min duo från H&M som heter Expose Yourself, och det är en ljuslila och en mörklila färg. Då tar jag med min Elf Professional Eyeshadow Brush, alltså min ögonskuggsborste från mig. Och jag börjar med den ljusa färgen. Sen tar jag min ögonskugga från Cubis i färgen Mono Eyeshadow nummer 17. Och ja, så här ser det ut. Sen så tar jag min duo från H&M igen. Och då tar jag den mörka lila. I färgen Butternut, och då tar jag såklart den ljusaste färgen som en highlight, som ni nog vet. Ta den här. Vattenlinjen. Den heter Pure White från H&M. Sen så ska hon böja ögonfransarna.
Sen så tar vi min mascara från Max Factor som heter 2000 Calorie. Och hjälp. Gud, vad lite det var. Det är i alla fall fukt i läpparna innan läppstiftet. Fuktigt! Fuktigt! Just det, vi tog mitt hudsalva på läpparna för att fukta innan läppstiftet. Och sen tar vi det här läppstiftet. Och det är från... samma ställe som... ja, samma ställe som råset. Alltså, ja, från hennes låda. Jag vet inte. Och det är en ganska röd färg. Sen tar vi... Sen tar vi Julia Sara läppskimmer från Wet n Wild Natural Wear. Jag tror vi är klara nu. Ja, då är vi klara och vi fixade. Och ja, jag fixade Julia då. Så här blev det.